Ange kohunen för en rätt linje som går igenom punkterna A och B. Vi börjar med den. Så här är A och ser vi också B. Hur gör vi då? Så har vi mallen I är lika med kx addera med m. Då börjar vi med k. K är att det spelar ingen roll var ni vill börja så länge ni hamnar I samma punkt då. Så vi börjar med A denna gången. Så går jag ett steg till vänster. Och sen faller jag 1, 2, 3, 4 steg. Negativ 4 då. Så har jag 4. Men jag kan också välja börja med B. Så ett steg till höger. Och sen går jag upp 4 steg. Så det är också 4. Och ändå, om vi har 4 som lutning, så jag kan väl göra så att jag har ett steg vänster och faller jag 4 steg 1, 2, 3, 4. Där är mitt M. M är negativ 3. Så I är lika med 4x subtraher med 3. Okej. Och nu har vi A och C. Nu skulle jag få bort allt här nu då. Som jag har skrivit om den första uppgiften. Okej. A och C. Då ska vi bestämma om K. Vi börjar med A denna gången. Så 2 steg till höger. 2 steg till höger. Och så faller jag 1, 2, 3, 4. 4 steg då. Det är ju negativ 2. Man kan börja med C som jag sa. 1 steg till. Det är 2 steg till vänster. Och så går jag upp 4 steg. Då har jag också negativ 2. Så K är negativ 2. Och ändå. Ja, det är lite svårare därför vi kan inte se. Men vi kan ta den här 2 steg uppåt. Och sen har vi en vänster. Och sen 4 steg uppåt. 1, 2, 3, 4. Så hamnar vi där. Så vi fortsätter 5, 6, 7, 8, 9. Då har vi M är lika med 9. Eller man kan räkna också algebraisk. Vi ska försöka räkna algebraisk. Jag ska räkna här. Okej. Jag ska tänka att jag har en punkt här i A. I A är punkten 2 och 5 är punkten. Så det här betyder att det här är min x och det här är min y. Då har jag egentligen, jag har k I är lika med negativ 2x och därmed m, det vet jag inte. Jag låtsas att jag visste inte att m är lika med 9. Så ser jag att jag har x, jag har y här som är också obekant. Då så har jag, men jag har I, jag har X här, så har jag 5 är lika med negativ 2 multiplicerar med 2. Man brukar sätta in den I parentes. Addera med M. Så har vi 5 är lika med negativ 4 addera med M. Så om vi addera båda led med 4 så ser vi att M är lika med 9. Som vi har fått här då. Så egentligen vi har I är lika med negativ 2x. Och därmed 9. Det går också att använda C. Det går också att använda C. Så har vi C är ju 4 och 1. Så har vi det är vår x, det är vår y. Så har vi 1 är lika med negativ 2. Multiplicerar med x är ju 8. Och därmed m. Så har vi 1 är lika med negativ 8. Och därmed m. Och där har vi båda led med 8.
så ser vi att m är också 9. Så länge ni använder de punkterna som finns i linjen, ni kommer att ha samma svar. Okej, B och C nu då. Vi behöver inte sudda. Men B och C ser ut så här. Ditåt och ditåt. Och det här är ju 1. Det betyder K är 0 och M är 1 här. Den sker i axeln. Och då har vi ingen lutning. Det betyder Y är lika med